till min trädgård. Jag är inne idag för att det är lite sådär smutsigt och de städar nu. Men snart är de klara. I alla fall, och jag vet inte vad det är för gäst ikväll. Eller idag. Gud vad roligt. De har beställt en gäst. Bara roligt. Är du en gäst idag? Okej, gästen är här. Gästen är här. Vi kommer in. Kom igen. Kom ner här. Kom ner. Har de städat klart nu eller? Ja, det har de. Vad heter det? Eller jag undrar bara. Hur får man tovigt hår? Jo, så här. Förstår du? Kan du bara visa oss? Ja, så här. Det gör man så här. Så. Och sen gör man så här. Halleluja! Okej, jag fattar. Okej, så. Okej, nästa fråga. Varför kokar man grytor på film? Alltså, jag fattar inte. Varför? Efter en lång dags arbete, man har barn, älskar man barn. Och massa som, jag är hungrig, lilla magen, du vet. Man blir riktigt hungrig. Okej. Så det är den anledningen. Okej, kan du hålla i den här? Jag måste kolla make-upen. Du kan prata lite länge, jag måste bara kolla make-upen. Jaha, hej! Okej. Filma inte! Snälla, filma inte! Kolla på det här istället. Okej, avbryt snälla, fort!